Hej och välkomna till Sundhult. Nu när det är riktigt höstruskigt ute så tänkte jag att jag skulle se tillbaka på lite soligare tider och sammanfatta våra solceller under augusti och september. Som ni kanske vet vid det här laget så ligger Sundhult i det innersta av Halland. Vi ligger i elområde 4, strax söder om gränsen till elområde 3. Och det påverkar ju elpriserna. Men nu tänkte jag framförallt titta på hur produktionen har sett ut i augusti och september. Och trots att vi ligger i ett väldigt regnigt område i Sverige, det är faktiskt det regnigaste om ni har följt oss i tidigare filmer, så vet ni att det här är ju ett av de absolut regnigaste områdena i hela Sverige. Men det märkte vi ingenting av i augusti och större delen av september. Vilket då har gjort att vi har riktigt bra siffror för de här månaderna. Här har vi augusti månadsproduktion för vår anläggning som är ungefär 13,5 kilowatt toppeffekt. Ser man då till augusti så var det ju som sagt var väldigt soligt. Vi hade få dagar som det var helmoln. Egentligen bara en dag här, den 27. Där har vi ju en dipp. Och så har vi några dagar med lite växlande molnighet. Men annars så ser det ju riktigt bra ut. I augusti så har vi ju fortfarande ganska långa dagar med sol. Solen går upp hyfsat tidigt och inte ner så sent. Men i september då förändras det ju ganska radikalt att solen går upp senare och går ner betydligt tidigare på kvällen. I början av september så var det fortfarande väldigt soligt. Sen fick vi en liten dipp. Här har vi ju en nästan helmulen dag. Och sen kan vi då se dels att det har varit lite mer växlande molnighet. Och i slutet fick vi ordentligt med regn faktiskt. Men framförallt så ser man ju hur toppeffekten per dag går ner på grund av antalet soltimmar. Och summerar vi det på månaden så i augusti så producerade våra solceller ungefär 1,7 megawattimmar totalt. I september ungefär 1,2 megawattimmar totalt. Och tittar man lite mer på per dag, då har vi ett medel i augusti på 55 kilowattimmar per dag. Medan det under september har sjunkit till 40 kilowattimmar per dag. Vi har även en minnotering. Det är alltså under en riktigt mulen dag. Och då kan man ju se skillnaden här på dagslängden. Att en riktigt mulen dag i augusti gav 7 kilowattimmar medan den i september gav 6 kilowattimmar. Och maxnoteringen på en dag skiljer ju också en riktigt solig dag i augusti gav 81 medan det under september gav 73 kilowattimmar. Tar vi och jämför det här lite med tidigare under året och även jämför med den beräknade produktionen. Och den beräknade produktionen det är alltså data som vi fick från vår solcellsleverantör när vi installerade. Och då är ju det beräknat på en 20-årsperiod. Där vi ligger på den här breddgraden så tar man då hänsyn till vad vi har för gradtal på taket. I vårt fall så ligger det på en ekonomibyggnad med ganska flack takvinkel, 18 grader. Vilket gör då att vi får lite sämre effekt utav det då, framförallt på vintern. Och det gör ju här att i beräknade produktionen så ser du det väldigt lågt här under vintern. Och även november, december, januari, februari så är det inte beräknat särskilt högt. Medan det då blir bättre under sommaren med den takvinkeln vi har. Och naturligtvis hur långa dagarna är då. Det vi ser här då det är ju att i augusti så ligger vi över den beräknade produktionen. Och i september så ligger vi strax över. Men ser vi till hur det har producerat de tidigare åren, då är det en riktigt bra produktion vi hade nu under september. För vi har under alla år tidigare legat under. Och det är bara allra första året som vi hade solceller 2016 som vi är i närheten av årets produktion. Under augusti så hade vi då under 2020 så var det
nästan lika mycket som i år. Medan våra fyra första år, då hade vi ju inte alls några bra augustimånader sett till den beräknade produktionen. Så det är ju lite roligt att se ändå att vi kan ligga över den beräknade produktionen. Vi installerade alltså solcellerna i mitten av maj 2016. Så därför är den stapeln bara halverad. Och sen kan man ju se hur 2018 sticker ut med den otroligt torra sommaren som vi hade då, och soliga sommaren. Men på det stora hela, sen dippade ju 2018, då började det ju regna här i slutet på året. Då backade det ju tillbaka. Så att totalåret behöver ju inte alls bli lika som en enskild månad. Så här har jag ju då istället tittat på den ackumulerade. Jag har räknat ihop hela produktionen fram till dags dato. Och jämför det med den ackumulerade beräknade produktionen. Vi ser ju här nu att vi ligger lite drygt 10% över den beräknade produktionen hittills då. Så får vi se hur resten av året blir. Det spelar ju inte så stor roll eftersom det inte är beräknat att producera så mycket i oktober, november, december. Och hittills så har det regnat ganska mycket i oktober, så vi får se vad sammanställningen blir i någon kommande film. Vill du se hur sammanställningen var för det första halvåret så finns det filmer att titta på kanalen. Så här ser det ut om vi tittar i vad vi har använt och vad vi har sålt. Så den totala är alltså produktionen som vi har. Så här kan man se att under augusti så har vi ju den här 1,7 kilowattimmar totalt. I september så hade vi ju ungefär 1,2 kilowattimmar. Och utav det här då så har vi, kan se, ungefär sålt hälften och använt hälften. Vi använder lite mer själva än vad vi säljer. Men sen har vi ju dessutom köpt el utöver detta på natten till exempel, för vi har inget batteri. När vi installerade 2016 så då var batterierna så extremt dyra så att det fanns liksom inte på kartan att installera batteri då. Här på gården så har vi då två boningshus och sen har vi dessutom verksamheten som drar en del. När vi installerade solcellerna då fick man inte lov att producera mer än vad man gjorde av med. Så vi la oss lite i underkant faktiskt, för vi tänkte att vi kommer säkert att spara in på el. Till de första åren då försökte vi att använda så mycket som möjligt av solelen. Så att vi laddade till exempel vår elbil på dagen när solen lyste. Mest för känslan, självhushållningskänslan. Att vi ville använda vår egen el så mycket som möjligt. Nu är det ju ett annat läge. När vi har den här elbristen nere i Europa så kan ju vi dra vår strå till stacken här genom att inte använda el när det behövs el någon annanstans. För även om vi inte har elbrist totalt sett i Sverige så exporterar vi ju elen till Europa och det Europas elpris påverkar oss. Så trots att vi då har ett rörligt elavtal och inte timme för timme när det gäller den köpta elen så försöker vi nu att använda el när det är som lägst pris. Och det är ju på natten till exempel så tar vi ju och laddar vår elbil då. När det gäller den elen vi säljer, då har vi ju då pris timme för timme. Och tittar vi på staplarna över vad värdet av den här elen som vi har använt och sålt, hur det ser ut, då är det helt andra staplar. Vi har samma färger här. Den gröna är intäkterna från den sålda elen. Och den röda är vad vi har sparat. Den uppmärksamma kan se här att den gröna stapeln är en större procent av den hela än vad det var på den förra bilden. Här är den röda en större andel än den gröna. Och det beror helt enkelt på att vi får bättre betalt för elen som vi säljer jämfört med vad vi betalar för den köpta elen. Och det har ju att göra med då dag och natt. Att på dagen så när solen lyser, då är det högre elpriser. Något annat som man kan se här, det är ju att vi augusti sticker iväg väldigt här när det gäller i kronor och ören jämfört med hur mycket vi hade producerat. Här låg ju augusti är ju lägre totalt sett än vad juli är. Medan ser vi i kronor och ören så är då betydligt högre värde i augusti på elen. Och det beror ju naturligtvis på elpriset som stack iväg i augusti och blev väldigt högt. Det kan man se här.
Här har vi då den gröna, är ju då vad vi har intäkterna för den sålda elen per kilowattimme. Och det är då det priset som vi får från vårt elbolag när vi säljer det. Vi har nätnytta som vi får från nätbolaget. Och det är ju för att vårt elbolag kan använda den lokalt. Att det inte behöver belasta nätet på längre avstånd. Utan att om våra solceller genererar el så kan våra grannar få ta del av det direkt. Istället för att det åker genom någon flaskhals någon annanstans. Och sen inkluderar det även skattereduktionen på 60 öre här. Och den här skattereduktionen det får du då tillbaka när du deklarerar. Men du kan inte få tillbaka för mer el än vad du köper. Men i vårt fall så är ju anläggningen så pass liten. Så då blir det lite enklare för mig att beräkna här. Eller göra de här siffrorna. För jag kan räkna med att vi får 60 öre för varje kilowattimme som vi säljer. Då. Kostnaden som vi köper, det är då dels elpriset. Och sen är det nätavgiften och elskatten. Men vi har inte någon moms med här. Och det beror på att våra solceller ägs av vår enskilda firma. När vi satte upp solcellerna så blev det helt enkelt så med regelverket. Att satte vi solcellerna på en ekonomibyggnad så blev det den enskilda firman som ägde det. Och så får de två privata hushållen köpa liksom el ifrån vår enskilda firma. Och då sparar vi ju inte på den här momsen som du skulle ha gjort om vi hade varit privatpersoner. Så hade vi istället sparat in momsen också. Istället så fick vi ju köpa vår solcellsanläggning utan moms. De här siffrorna då som jag har räknat med, vad vi har sparat och tjänat. Då är det de här siffrorna i bakgrunden. Under augusti så fick vi nästan 4 kronor för elen per kilowattimme. Lite nätnytta och skattereduktion. I september, då hade vi bara strax över 3 kronor. Eller bara, det så skulle man ju inte sagt för ett år sedan. Nätnyttan är ju samma, skattereduktionen samma. Och elpriset som vi, när vi köpte el, det vill säga det som vi sparade då genom att använda vår egen el. Det var under augusti, 3,30 ungefär, plus vår nätavgift och skatt. Och sen har vi då under september, då hade vi ju nästan 70 öre billigare. Eller mer, drygt 70 öre billigare. 2,5 kronor ungefär. Och så nätavgiften och skatten. Nu återstår det ju att se vad som händer resten av året. Och vi kommer ju komma med fler uppdateringar såklart om våra solceller. Och gillar ni de här uppdateringarna så får ni gärna använda den här nya funktionen Superthanks. Där ni kan ge ett litet bidrag till oss så att vi har möjlighet att fortsätta helt enkelt med de här YouTube-sammanställningarna. Då vet vi också att det finns lite folk där ute som uppskattar det vi gör. Vill du kolla mer på våra sammanfattningar så rekommenderar jag våran spellista som vi kommer länka till. Som innehåller alla våra videor kring solcellerna. Och sen får du ju jättegärna titta på resten av kanalen också. Och då har du ju att göra ett tag. Och vem vet, då kanske vi har hunnit lägga upp en ny video när du är klar med alla timmarnas tittning. Och tills dess så säger jag hej hej från Sundhult.